Jag ville bara visa att det regnar faktiskt på andra platser också än i Sverige. Nu syns det ju inte så himla bra då. Men ni kanske hör. Så ni behöver inte misströsta. Det som är skillnaden, det är väl att här gråter vi inte precis när det kommer regn. Det känns ganska behagligt. Här är min fina utsikt. I alla fall. Här har vi lite vattendroppar. Sen tänkte jag även visa mina fina ben. Med diverse utslag utav både blåmärken och moskitobett som jag har fått över hela kroppen igen nu. Lite fina blåmärken där också. Nu måste jag filma så här fint för nu vet jag inte var jag ska ställa kameran någonstans. Jag tänkte att det var kul i alla fall om jag har en annan utsikt än mitt tråkiga gym när jag pratar. I morse gick det bra att träna. Nu känner jag mig grym igen. Nästan. Jag sparrades i alla fall med samma Tom och lika körde vi teknikträning också. Men det gick bättre. Jag listar utan lite bättre nu i alla fall. Jag ska bli lika jäkla snabb på pushkickar som han. Det är helt otroligt. Han kan hålla uppe benen 5 minuter och göra 10 olika kombinationer samtidigt. Jag tror att mina ben väger väl kanske dubbelt så mycket. Det var i alla fall kul för att ägaren, han frågade mig igår om jag ville gå match. Fischer frågade också förut, men jag har bestämt mig att jag tänker inte gå match här nere den här gången, utan jag ska bara träna och ha kul, för att får jag krav på mig, då kommer jag bara gå in i det med hull och hår och så kommer jag inte kunna njuta av den här resan. Så att nej, den här gången tränar jag på som 17 så jag kan komma hem och fightas. Det ser jag fram emot. Gud vad jag skakar. Det här var jättejobbigt att hålla uppe med en arm. Som blir en jätteskakig film. Ja, men god morgon då Sverige. Puss och kram. Hej då.